resan? Ja. Då skriver du sen hur du klarar. Ja, detta var min enkla resa. Skriver du att det var tur, retur med eller? Ja. Ja, det är bra. Ser du liksom det är vissa som fattar det? En enkel resa med en retur. Vackra, varma, torra vädret. Ja. Det är 29 grader. Det är 29 grader kan du skriva också. Och det var varmt. Nej. Det var varmt. Ja, det blev varmare. Det blev lite 30. Oj. Någon blev 30 eller vad? Tur man har oss i det. Ja, verkligen. Ja. Ska du hem nu eller vad? Kanske bli hem och spela då? Ja, eller gå ut. Vi får se. Det är lite väl varmt. Kanske. Kanske sitta och spela. Tränger man bara ut. Bussera. Eller? Ja. Eller sitter du så eller så? Men så. Så va? Ja. Ja. Thank you.
11, Munkeröds industriområde. Thank you.
Vaxholms station. En hållplats.